Johan Hedberg heter jag, skriver för en blogg som heter Matgeek och är konstant på jakt efter bra svenska råvaror och intresserad av utveckling av svensk mat. Du är här på Gastronomiskt Forum i Nyköping. Får du snacka käk här nu då? Ja, hur mycket som helst. Det ja, det är det som Jag gillar Jag gillar det här formatet som är det här med att det, man slår sig ner i grupper där ämnena är sådana som har tagits fram utav andra deltagare. Och att det blir liksom, ja, det kan låta så himla uttjatat men det blir väldigt spontana samtal. Och sen att det är väldigt crossover mellan olika kategorier. Du har både restauratörer, du har producenter, du har förädlare. Ehm, det är liksom alla kategorier finns representerade och det är ganska roligt för annars blir det väldigt lätt att producenter pratar med producenter och så låser man fast i samma tillvaro så. eller i samma, samma sfär. Jag alltså jag slår en sak. Jag vet inte om du delar den, jag slår så att det har varit oerhört mycket energi i rummet alltså. Det är en, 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 en nästan entusiastisk känsla. Vad säger du? Det det som kliver in på där under, under, under en VM kval. Nej, men, jag tror någonstans så här att dels har många sett fram emot det här därför att de vet att de kommer att träffa mycket andra intressanta människor. Men dels är det väl också så här att jag tror att formatet här är nytt för väldigt många. Att just ha, annars åker man på konferenser och så får man höra några intressanta föredragshållare och så sitter alla och längtar till middagen på kvällen liksom, när det blir lite mer uppsluppet. man kan börja prata med varandra. Och det var som ni sa i inledningen va? att det är i kaffepauserna det oftast de mest intressanta samtalen sker. Och vi är ju inte här för att liksom lära oss mer om mm, ja, något faktabaserat som, ja. eh, utan vi är här för att faktiskt lära känna varandra och dra eh, lärdom av varandra och inspireras av varandra och då måste man också tillåta de här öppna och fria samtalen. Och det tycker jag, jag tycker det är kul, jag tycker att man borde se det på flera eh, sådana här så, arrangemang som har mat att göra. Du har varit med i, du, har varit med i något samtal, vilket är det? Vi pratar om hur man kan få konsumenter att börja satsa pengar eller ja, hur man kan få konsumenter att börja köpa mer högkvalitativa råvaror. Och egentligen i grund och botten så vad det handlar om är att vi här inne är väldigt medvetna om att man ska köpa, kanske, det är värt att satsa några kronor extra på bra kött samtidigt som man kan göra en soppa på linser och kompensera. Inte bara inte leva på lyx på något sätt men att liksom våga satsa på bra innehåll i maten. Men, och det var ett slående exempel som någon sa. Problemet idag är att många föräldrar de skjutsar sina barn till ah, träningen. Till vad det nu är för träning de går på. Till gymnastikträningen. Och tycker att de är bra föräldrar. Men de lagar inte mat åt ungarna. Utan då kan de köpa något på McDonalds. Och det ska de då liksom fortfarande komma undan med. När det viktigaste någonstans är ändå att sätta bra mat på bordet. Och varför gör man inte det då? Ja, då fanns det en del olika tankar kring varför vi Tyvärr faller i fällan av att tro att vi äter snabbt och billigt och därmed också bra. Men hur kommer vi åt den här frågan? Hur ska vi äta, kunna äta ett snabbt, prisvärt och bra? Vill du höra min åsikt eller kollektivets? Ja, min åsikt är tror jag, att vi måste ta tillbaka eller de små producenterna måste ta tillbaka initiativet från de stora företagen och det handlar egentligen om att ta, göra det som de är bra på. Att skapa en storytelling runt sina varumärken, att verkligen börja få ut om dem, att kombinera det kommersiella med det genuina i råvarorna. Men sen handlar det också om att, jag menar, ska vi hårdra det någonstans så är det så här att mm, ut, ut, utanför, Stockholms, utanför tullarna i Stockholm så är det många som uppfattar liksom, jakten på jättebra råvaror som liksom, elitistiskt matsnobberi. Eh, och då, och mycket baserat på tid och pengar. Och jag menar, där skulle man ju vilja se initiativ för att dra ett bra exempel, Jamie Olivers 15 minuters middagar, som är bra, bra mat. Men som pratar med vanliga konsumenter och får dem att våga göra liksom bra mat som går fort att göra. Och jag tror att vi måste börja våga inse att okej, okay, hur sätter du en middag på bordet på 15 minuter Du kanske har förberett en del kvällen innan. Vi måste börja lära upp folk hur man gör det här. Va? Alltså, det, det, vi har ett gastronomiskt samtal som, som omfattar hela befolkningen. Ja. En stor pedagogisk folkrörelse kring gastronomi. Ja. Ska vi anta den utmaningen? Ja, jag tycker vi börjar med det här ikväll. Va? Jag, jag, jag gör någon app som vi kan släppa med typ 20, 20 stycken 15-minutersmiddagar som passar alla som, som kan göra. Så är den klar med en månad. Ja, men det, det, vi, vi har inte tid att stå här och snacka då, vi måste ju sätta igång. Uh -huh. Okej okay, Johan, <laughs> jag hoppas du har en riktigt härliga dagar här i Nyköping. Ja, strålande, tack så jättemycket för att jag fick komma. Trevlig kväll.